Alexander. Hei. Er det virkelig deg? Jeg kjenner ikke igjen deg. Nei, jeg har gjort sånn bypass-operasjon. Jaha. Mykje veier du nå? 74 kilo. Mykje veier du ble før da? 140 kilo. Åh, herregud, 40 skal vi se. Mykje blir det da? Det blir... 60... Hva? 66 kilo? Ja. Har du hørt så vansinnig? Hvor lang tid tar det? Tog det da? 6 måneder. 6 måneder, 66 kilo på 6 måneder? Ja. Hva äter du för något speciellt då? Nej, jag äter bara mindre portioner och ja. Jag äter inte så mycket godis och sånt. Du har minskat på godis, ja? Ja. Du spiser ingen korv och sånt? Och. Nej, inte nu mer. Vilka mat spiser du egentligen som håller ditt? Vad så smart kör du på? Ja, jag kör ju på vanlig, ja, vanlig frukost och lunch och kvällsmat och sånt där, fast mindre på skolan. Kan du rekommendera fler folk att göra samma som dig? Ja, om de klarar det så rekommenderar jag. Vad kostar någonting eller var det gratis? Jag fick betala lite summa då, för jag vet inte. Nej, du betalade lite grann, ja. Och hur lång tid tog själva operationen? Vet du det? Minns du det? Nej, det minns jag inte, men jag var på sjukhuset 4-5 dagar då. I ett träck samtidigt? Ja, men och sen kom du hem, ja? Ja, efter 50 dagar fick jag åka hem. Och mycket spiser du om dagen då? Vad tror du? En tallrik eller vad tror du? Ja. En portion? Mindre än en portion. Och många gånger om dagen spiser du? Jag äter 6 måltider om dagen. 6 måltider, ja. Du kan inte, vad äter du? Spiser du ris eller potatis eller vad gör du? Nej, jag äter allt utom pasta och sånt. Ja, det går inte, nej. Nej. Sover du gott på natt då? Både si och så. Jag sover du bättre då eller förut? Ja, jag sover mycket bättre nu än vad jag gjorde. Vad med Urban? Har han också gått ner? Han gjort det samma nu? Urban? Urban är kamraten din? Ja, jag vet inte, men jag åt mer än honom. Va? Jag åt mer kärv än honom. Ja, men har han också gått ner i vikt? Nej, jag vet inte hur mycket han har gått ner. Jag bor inte tillsammans med han. Jo. Han må väl veta om han är lika stor. Nej, jag tycker han är större. Så. Ja. Han är större än mig, 160 han kanske. Nej, inte så mycket. Nej. Hur mycket har du att träna idag? Du har bara halv på brystet, förstår du? Det vet jag inte vad det är. Var tränar du någonstans då? Nej, jag är med dem och träffar på sporthallen, ja. Ja, men på den källaren där, eller? Ja. På badhuset då? Ja, träningscentret. Där, ja. Vad kostar du att träna där? Vad kostar du träna där? Tränar du gratis, du då? 950 års. Ja, men du betalar inte in och när du fyller med handen, går du gratis, du då? Ja, jag går in gratis. Hur kan det gå till? Är det laglig det? Jag vet inte, jag bara går in, ja. Ja, det är så lätt att komma in där? Ja. På träningen på sig, alltså? Ja. Är det fler som går in gratis där? Ja. Är det? Det tror jag. Ja. De som har kort går ju in gratis. Ja, men de har betalt kort i livet. Jo. Men där fyller folk med, är det fler som går in samtidigt på samma kort? Ja. Ja, det var ju smart. Ja. Det var inte de som ser på att betala, ja. Nej. Men, på det sättet, ja. Vad ska du göra idag då? Jag vet inte. Har du handlat mat och sånt? Nej. Får du mat där var du bor då? Ja. Då får du ha en fortsatt god framtid. Ja, tack detsamma. Vad ska det bli sen i livet? Har du tänkt något? Nej. Nej, du tänker inte så långt. Nej. Men du ser ut som du trivs i alla fall. Tack så mycket. Varsågod. Tack.